Ingen levende ved det endnu, men porten til riget er begyndt at åbne sig på ny. Solen blev så rød nu, og natten blev så sort. Lillebror er død mor, og moren er kommet bort. Jeg vil gerne tale med fru Drusler. Kære dansker, vi har med os en af Sveriges bedste lækere. Jag har fått berätta för mig att relationen mellan danskar och svenskar kan vara lite lätt ansträngd. När det stora uppväskeriet kommer så är det inte att ställa upp. Jag är klar. Det är ju oss. Hvis riget ska reddes så må man bara ta de skrämmor det ger. Oha. Oha är inte nog. Det är för dansk babbel. Shit. Vi må finde en lillebror. Ham kender jeg ikke. Er I alle svenske? Vis mig hjerte. Og det er blod. Det er blod. Og riget bliver som før.